Ja. Och så kast. Och så kast. Ja. Och kast. Rulla. Låt dig komma upp för dig. Kom igen, Jan. Kom igen nu. Ja, det är rätt. Ja, det är rätt. Kom igen, kom igen, kom igen. Gå, gå, gå. Ja. Ja. Upp här det. Kom igen. Ja, tog upp. Tar upp här det. It's also very good. Ja. Yeah.